Hallå, hallå och välkommen tillbaks. Jag tänkte vlogga idag för det är fredag och det är lite mystacokväll i kväll med tjejerna. Så jag tänker att jag vloggar den här dagen för att ja, det är mys helt enkelt. Jag har gjort lite frulle här, det är äggmackor. Jag råkade dock göra så att ägget blev typ lite löskokt. Vilket inte är min absoluta favorit, men det får funka idag. Jag ska kolla lite på YouTube, jag har svarat på mail och sådär. Jag har skitont i min axel då. Alltså jag kan inte sova med kudde. Och när man sover med en partner så sover man ju kanske på armen. Vilket gör att alltså min rygg blir helt knullad. Helt sjukt. Så jag har så fruktansvärt ont nu. Det är inte ens roligt. Men jag får gå ner och använda mammas massagemaskin. Hon har ju typ blivit crazy det där. Hon har köpt 8 olika och bara Det är ju verkligen höst nu. Alltså det är ju, man har ju knappt sett solen liksom sen 30. Ja just det. Det här man tar ut på spy också. Fuck vad ont det gör. Jag har kaffe också. Så det är jättehärligt. Känner sig lite vuxen. Inväntar även svar från banken. Det ser väldigt ljust ut nu. Men jag vågar inte hoppas för mycket. För att fan vad jag håller på med det här i veckan. Alltså jag har suttit i timmar varje dag. Och ringt varenda jävla bank i hela Sverige. Och alla säger samma sak, att allt ser jättebra ut och bla bla bla. Men jag har inget AB, jag har inget bolag. Därför så fegar de ur. För att de, ja, jag pratade med SBAB och de sa att ja men vi, bankerna har inte riktigt hängt med i det här nya med hela influencer grejen och att de är så här traditionella banker, eller att de traditionella bankerna, alltså de här större liksom vanliga bankerna, alla de vill att man ska ha ett bolag sen ett år tillbaka. Så att då känner jag skjut mig i huvudet. Men det ser ljust ut nu. Jag har kämpat röven av mig för att komma dit jag är nu med bolån och sådär. Så det känns bättre. Men det är inte 100 än. Det här är så fruktansvärt gott. Jag får panik. Så klockan 19.30 ikväll ska vi vara hos Lydia och göra lite tacos och dricka lite vin och sådär. Ha det lugnt och skönt. Och bara mysa med tjejerna allihopa. För att det var faktiskt ett litet tag sedan jag gjorde det. Duschen är checkad. Jag tänkte bara att jag går in duschen och gör mig lite fräsch. Har även ett paket som jag ska hämta ut. Vi får se vad jag gör med det. Men klockan 4 kommer han och hämta mig. Och så åker vi till henne. Och sen åker vi därifrån till Lydia. För att åker jag härifrån måste jag ta 2 bussar. Det tar skitlång tid. Det är på riktigt 5 minuter med bil och typ en timme kommunalt. Man bara kul. Men åker vi från henne då tar det typ en kvart kanske. Så det är mycket bättre. Så nu ska jag sminka mig och locka mitt hår. Kolla vad jag ska ha på mig för outfit. Det är därför jag tänker om jag ska hämta ut det här paketet innan. Vi får se. För att jag har en liten outfit i det där. Jag vet inte heller hur de andra tjejerna kommer fixa sig. Alltså jag kommer fixa mig liksom. Om de tänkte liksom mystaco kväll. Då var det jag som kom fel kan jag säga. Så jag ska lyssna på ursäkta. Och sminka mig. Jag köpte nytt påfyllning av mitt smink också. Min primer jag pratade om i min Get Ready With Me. Den har typ slutat sälja sig någonting. Men i alla fall, den här är bäst. Det är en CC cream. Älskar. Köpte även, vad fan är den nu då? Borta. Mitt favorit ögonbryns gel här. Det är från Anastasia. De har gjort om förpackningen som är typ rosé. Och det är genomskinliga färgen. Och även ett läppglans som jag alltid har köpt. Som är från Buxom. Buxom. Jag vet inte vad man säger, men det är nere i alla fall. Jag kan visa hur det ser ut sen på lipsen. Alltså jag hatar när halsband blir så här. Man bara, den ska bak. Så. Det var lite roligt också för det var ju någon som kommenterade på min mukbang här uppe. Get ready with me och bara, ja bara så att du vet så är det barn på den appen så du kanske inte borde visa dig halvnaken. Och då hade jag liksom, alltså ett linne på mig och långa byxor. Man bara halvnaken. Så ja, det var fan lite komiskt. Jag bara, ja. Då var man halvnaken. Vad är man nu då? Mer än hel naken. Jag ska åka hem till ett paket. Jag ska inte ha på mig det här. Jag tar på mig en sån här blazer bara så att man inte går näck. För då kommer de ramla av stolen när jag kommer in där och bara hej, naken, ska jag hämta ut paket. Så jag ska åka och hämta ut ett Nelly-paket för jag ska samarbeta med dem snart. Jag har en outfit där som jag kanske kan ha nu ikväll. För att jag har verkligen planerat den. Men ja, det finns ju bara i mitt huvud liksom. Den kan ju vara skitfull på. Men, ja. För jag känner just nu att jag har lite torrt på kläder. Jag har inga kläder som jag fucking vill ha på mig. Så jag måste hämta det här paketet nu. För där vet jag att det finns riktiga läckerbitar. Och Nicole gav mig den här boken och bara, du måste läsa den här. För att hon läser så mycket böcker. Hon är så inspirerad och bara tumblar. Men alltså har ni någonsin sett mig läsa en bok? Nej, jag tror knappast det. Alltså mitt säte är för långt bak. Jag får liksom sträcka mig till tårna för att den snå kopplingen och fan.
allt. Fick stenkast här om dagen också. Nej, stenskott. Nej, det head to toe Prada. Dock bra, det är här liksom. Så det är inte så här mitt på, men ändå. Jag får se till att laga det innan vintern. För att jag visste inte det här. Det var min kille som sa det. Att tydligen kan hela jävla rutan spricka då när det är frost och kallt. Och sen sätter man på varmt och så bara puff. Hanna är på väg att hämta mig nu. Så att jag hämtar ut de här paketen. Eller det här paketet fort. Bra, jag har mitt länge med mig. Och åker hem, testar. Är allt så här dåligt och jag bara nej, då går jag naken alltså på riktigt. Jag hatar mig själv och jag hatar mitt liv. Det här jävla paketet returnerades idag för att jag var för seg och hämtade ut det. Och det har hänt saker som jag kan gå in på. Ja, så att jag har väl typ glömt bort det där paketet. Alltså, åh, jag blir så fucking arg. Men ja, vad fan ska man göra? Jag får bara vara ful. Jag var så tangad också. Så är det idioter som har ställt sig här så man kan fan inte ens köra runt i väntplan. Fittor. Hanna har hämtat mig, eller nej, hon är här nu och ska hämta upp mig. Och det här är typ, alltså de här middagarna är bara en ursäkt till att typ kröka och att få känna sig bättre. Eller jag antar att jag kröka. Jag tog med en jävla prosecco när jag så jävla mycket från studenten. Så att ja, det blev en isolato. Och jag bytte om till det här, eller jag bytte bara tröja. Man bara, vad ful ja. Vi har nu kommit till Hanna och det var många timmar sedan jag bloggade. Men vi har, hon har duschat, sminkat sig, fixat håret och jag har också fixat mitt hår. Ja, nu har jag sett min outfit och den är så jävla rolig. Hanna, hon har det här på sig. Och vi ska åka mot Lydia snart. Vad är hon nu då? Kommer ni bli bannade för att du har... Jag vet inte, alltså YouTube hatar mig. Jag har ju fått alla mina videos 18-årsgräns typ för att ingenting... Oj, kolla. Jag ser som... Men vad fan är klockan jag skulle kolla. Vi tar en shot, jag tar en äcklig. Alltså jag hatar, jag kommer aldrig flotta igen. 18.48 är klockan. Och vi ska börja röra oss mot station nu och ta bussen. Vi ska även möta upp en tjej som ska köpa Hannas sadingväska. För den säger hon hej då till nu. Men ja, vi börjar röra oss i alla fall. För att vi har inget bättre för oss. Sen kanske det blir någonting ikväll. Vi vet faktiskt inte. Det kanske blir utgång. Vi har ingen aning. Antagligen kommer det bli det. Fuck my life. Men ja. Det har Bella inte sagt på typ en månad. Nej, en eller fem. Jag och Hanna pratade om det så här att vi ser så inte elaka ut. Men folk tycker typ att vi ser elaka ut. Ja. Men det gör vi inte. Tycker inte vi. Nej, för vi är alltså så snälla. Gud, alla låter jätte... Inte det låter jättehär. Alltså seriöst. Nej men på riktigt, vi är inte elaka. Jag blir fan ledsen när folk bara, gud jag trodde du var så elak. Eller så här, folk som tror det bara, gud du ser så elak ut. Man bara, nej. Jag är snäll, okej. Okay. Men vi börjar röra oss mot station och hoppas att det inte är någon kontrollant eller något. För då kommer de ta den här, för att vi får inte gå med det. För inte över 20. Jag skojar, jag vill bara säga, det känns som att influencer. Youtube. Nu har vi varit på Tasso kväll hos Lydia. Mirva är här. Nej, Elin Thorén. Oh my god, oh my god. Oh my god. Logis, då är vi live. Då är vi live. Jag hoppas att vi är live. Vi sitter här just nu på, vad heter det? Arvet Ingeby. Det är lite grejer på gång här. Sänk den på riktigt. Jag sitter här med Hanna nu, min bästis. Du är min bror, min bästis. Skitsamma, vi har beställt lite shots. Nej, Bella har beställt shots nu. Det är det sista. Här, hon har beställt shots till oss. Säg ett namn och något du gillar på ett första bokstav i namnet. Ett Oscar och jag gillar ost, ja. Jag gillar ligga larven. Jag heter Marcus. Jag tror jag gillar att när jag gillar mande. Nej, jag heter Rasmus och jag gillar Rav. Rav. Sluta. Anna. Bella. Bella. Yo, jag ser så här. Brillo. Yo, ett box. Det är bloggen! Vi alla här runt bordet är ett stort fan av bloggen. Vi kollar, jag tror att varenda person runt det här bordet kollar slaviskt på, alltså varenda vlogg. Och vi bara dricker och chillar! Vi bara dricker och chillar, det är riktigt bra. Vi tar det. Okej, vi börjar lätt. Blondin eller brunetter? Blondiner. Brunetter. Dad body eller fit body? Dad body. Lammkött eller äldre? Äldre. Bra kött!
Aj! Ja. Brondiner eller brunetter? Brunetter! Och nu den sista. Toan på F-tolv utan föräldrars säng. Toan, vänta! Korta eller långa tjejer respektive killar? Korta. Långa. Korta. Korta. Ja, långa. Hon är en tia. Ja. Men. Men. Hon är kort. Hjälp mig, vad hjälp mig, vad hon har YouTube. Va? Hon har YouTube. 11! 11 av 10! Ja, precis. Hon har. That's my girl! Ja, exakt. Fan, 100 av 10! Men nej, hörni, hon är en tia här, men hon har Björn Borgs kalsonger på sig när ni ligger första gången. 12 typ, för att det är ändå såhär, alltså... Match, all right. Alltså, exposar du att du har själv kalsonger på dig? Alltså, det är bara respekt. Mina vänliga